Hej på er, Attila Oldlarskär, och jag har ju skrivit den här boken som släpps den 27 augusti. Den handlar om antimachokultur och riktar sig till föräldrar, vuxna, alla ni som har med framförallt grabbar att göra. Den heter ju här Så fostrar vi pojkar till jämställda män. Jag har jobbat med den här frågan väldigt länge som journalist, författare. Jag har skrivit en bok som heter Mansboken också. Och vi kommer att ha en bokrelease som är digital, som ni är jättevälkomna till. Som vi anordnar tillsammans med Athenas, med bokförlaget The Book Affair och Bokus. Signa upp och joina min digitala bokrelease. Checka gärna in boken. Och kolla in det jag gör. Jag vill ju nå ut med de här budskapen. Jag föreläser om antimachokultur. Jag jobbar stenhårt för att nå ut till killar med budskap om att motverka våld och aggression och sexism och homofobi och liknande. Hoppas ni gillar boken. Hoppas vi ses på bokreleasen. Peace.